Harald Edelstam är förmodligen ännu mer känd i Latinamerika än i Sverige. Även om svenskarna haft goda skäl att lägga hans namn på minnet. Edelstam föddes in i de högra skikten av den svenska överklassen. Han fick precis den utbildning som en blivande diplomat borde ha på hans tid. Först militärskolning på Karlberg, därefter en juristexamen. Han rekryterades till utrikesdepartement vid krigsutbrottet 1939 och stationerades till en början i Rom. Från Rom sändes Edelstam till Berlin, mitt under brinnande krig. Och mycket tyder på att den unge diplomaten var litet för bångstyrig för ministern. Enligt flera källor hade Edelstam redan i Berlin föreslagit att man borde upprätta ett slags skyddshus för tyska judar och skriva ut falska pass till människor som försökte fly från naziststaten. Edelstam skickades från Berlin till det ockuperade Oslo där den norska motståndarrörelsen gav honom tecknamnet Svarta Nejlikan. Det är belagt att han vid flera tillfällen använde sin diplomatskyltade bil för att köra flyktingar till svenska gränsen. Norrmän med judisk bakgrund eller motståndsmän på väg ut ur landet. Han gömde också vid flera tillfällen flyktingar i sitt eget hem och som diplomat kunde han förse den underjordiska norska pressen med såväl nyheter som papper och bläck. Samtidigt fungerade han som sambandsman mellan de tyska ockupanterna och den norska motståndarrörelsen då de behövde förhandla. Under de följande decennierna arbetade Edelstam på olika poster i många olika länder. Först i Holland, Polen och Indonesien och sedan i Latin- och Sydamerika. Det var under sitt år som ambassadör i Chile mellan 1972 och 1973 som han åter utmärkte sig. Edelstam gjorde ingen hemlighet av att han sympatiserade med den folkvalde presidenten Salvador Allende, vilket gjorde att han knöt kontakter i den chilenska vänstern och bland intellektuella och aktivister som flytt till Chile från Sydamerikas olika militärdiktaturer. När Allende störtades i militärkuppen i september 1973 vände sig flera ur den nu jagade vänstern till Edelstam för att få skydd. Misstänkta vänstersympatisörer, politiker, fackliga aktivister och intellektuella spärrades in på idrottsstadion i Chile där många torterades och mördades. Andra gömde sig för militärpatruller. När chilenska militärer var på väg att ta sig in på Kubas ambassad, som låg granne med den svenska, för att komma åt de vänsteraktivister som sökt skydd på ambassadområdet, ingrep Edelstam. Han hissade den svenska flaggan över Kubas ambassad och utnämnde Sverige till Kubas skyddsmakt. Flyktingar av olika nationaliteter sökte nu till den svenska ambassaden och bad om beskydd mot militärens patruller. Skrev ut svenska pass och satte dem på första flyg mot Sverige. Edelstam åkte flera gånger till de idrottsanläggningar där militärjuntan höll sina politiska motståndare inspärrade. Bland de svenska medborgare och argument för svenskarnas frigivning. Han lyckades också få loss de svenskar som satt inspärrade. Vid ett besök på stadion ska Edelstam ha fått en papperslapp i handen med namnen på 54 uruguayanska gerillamän som satt inspärrade på stadion och som skulle arkebuseras följande dag. Så blev det dock inte. Samma dag som den uruguayanska militären kom för att hämta dem dök Edelstam upp med ett dokument där det tydligt stod att dessa 54 personer
stod under konungariket Sveriges beskydd. Veckorna efter kuppen kan leda tankarna till liknande händelser i krigets Europa. Allt fler gömde sig på svenska ambassaden, som mest bodde där 400 människor. Flyktingar fraktades genom staden i ambassadsbilarnas bakluckor. Vid ett tillfälle höll militären kvar en man med svenskt skyddspass på flygplatsen och lät honom inte gå ombord på planet till Sverige. Edelstam trängde sig in i rummet där han förhördes och höll helt enkelt om honom och vägrade släppa taget tills militären lät honom gå. Han sändes hem till Sverige den 9 december 1973. På Arlanda möttes han av några av de 1300 flyktingar som fått hans och ambassadens hjälp att ta sig ut ur diktaturen Chile. Och det svepte en svensk flagga över hans axlar.